Här kommer en bit ut i banan nummer 4, Olympia Kärmer. Grepp för 4, Olympia Kärmer, med hundringen till mål. Via stretchen nummer 7, Miss Liberty, som skjuter till med motmål sista biten. 4, Olympia Kärmer. Special Reaction har tagit över. Har några längder till 8, El Capo, som försöker en bit ut i banan. Mindre än 100 meter till mål för nummer 11, Special Reaction. 8, El Capo närmar sig, men invändigt 11, Special Reaction. Bass, 9, Kavass med grepp med hundringen till mål. Där bakom 6, Flexible Launcher. 8, Dynamite Sensation med klart grepp sista biten för 9, Kavass. Moonlight i andra spår, 5, Chanel Trio, som har kopplat grepp med rundningen till mål. Viasrätchen spurtar även nummer 1, Vicky Montoya, som kommer set och sidor. 5 är rätt sista biten i mål, stenhårt! Kärmer och 8, Real News. Galopp längre ner för nummer 1, Speed Chain. 2, Libertard. 3, Noah Kärmer. Längst in 5, Bravo Baltastor. 2, Libertard. 3, Noah Kärmer närmar sig den sista biten mot mål med grepp för 2, Libertard. 3, Golden Rain före 2, Heidi. Här kommer 7, Organza, och provar en bit ut i banan. 3, Golden Rain före 2, Heidi, och 7, Organza, sista biten in mot mål. Så det är längden till godo för 3, Golden Rain. Rammen nummer 6, Effective. 6, Effective har stuckit ifrån de övriga, har många längder med hundringen till mål. Bra spurt från 11, Cosmico Polare, med mot mål sista biten. 6, Effective. Främst 4, Stens Kullinan, före nummer 7, Celebrity Broline, som är andra med hundringen till mål. Så går han undan där framme. 4, Stens Kullinan, har längden till 7, Celebrity Broline, mot mål 4, Stens Kullinan. 13, 9, Game on Butcher, längst in nummer 12, Gatling. 9, Wish for Order, här kommer 200 Quintus, och 12, Gatling, och närmar sig sista biten. 9 eller 12, sista biten mot mål, Wish for Order. Mitt i banan, Lovely Ratsebus, Västerbomärs, det står och väger sista biten. 3, Västerbomärs, Peter Untersteiner.